Simmarna på plats och det gäller 50 meter ryggsim, damer och olika sportresor är grensponsorer för denna A-final när vi nu ska fördela ut SM-medaljerna på följande åtta tjejer som har kvalificerat sig hit. De är på bana nummer 1. Från Jönköping, Lova Andersson. På bana 2. Ifrån simklubben Neptun, Anna Olin. Bana 3. Ifrån Sundsvall, Vilma Persson. Bana 4. Med den snabbaste försökstiden 27.36 från Ängelholm, Hanna Rosvall. Bana nummer 5. Ifrån Höganäs, Ida Liljekvist. Bana 6. Ifrån Malmö, Emma Johansson. På bana 7. Ifrån simklubben Laxen, Linnea Billich. Och bana 8. Ifrån Helsingborg, Julia Stenhård. Nu har det blivit dags för SM-finalen 50 meter ryggsim för damerna. SM-finalen i vattnet, 50 meter ryggsim, damer där mittenbanan. Hanna Rosvall är fjolårs mästarinna. Då vann hon före Magdalena Kuras och Emma Johansson som vi ser här på sjätte banan. Och Rosvall var då också snabbast i försöken. Tiden var 27.36, vilket var under gällande VM-kval här på 50 meter ryggsim. Har hon också ett grepp om SM-finalen? 5 meter kvar så är det hon som kommer att bli svensk mästarinna. Och vi undrar vad klockan kommer att stanna på. Vi har en in på tiden 27.49 här i aftonens SM-simning. Tvåa, det blev Emma Johansson 28.07 och trea Ida Liljekvist 28.12. Har vi resultaten på pränt? Rosvall vinner för Johansson och Liljekvist och Hanna Rosvall då alltså tidigare idag under VM-kvalet på den här distansen. Stort grattis och stort lycka till säger vi vidare mot VM-simningarna i Windsor. Har vi simmat klart damernas 50 meter ryggsim? Vi tycker det är så kul att titta på 50 rygg så vi fortsätter väl lite till. Nu är det herrarnas tur att ta över arenan och det är arena som sponsrar dessa två hit som nu väntar. Först ut med en B-final och vi säger som alltid så välkomna ut på startbryggan.